82 grundserieomgångar är spelade. NHL-säsongen 2025-26 går in i det kanske mest spännande och den kanske roligaste tiden på hela hockeyåret. Stanley Cup-slutspelet är här. Längs sargen ska gå igenom varenda serie i den kommande första rundan i det här avsnittet. Jag heter Peter Ekholm och med mig har jag Hampus Duvefelt på en kontorstol i Södertälje. Hur är läget? Jo, men det är bra. Jag satt precis och tänkte nu när du droppade olika tal här. 82 grundseriematcher till exempel. Nästa år så är det 84. Kommer jag att tänka på. Det var väl ungefär det. Jag fastnade lite där i tanken. Men slutspel, kul. Kan bli ett långt avsnitt idag. Det kan bli det. Det hoppas vi att det ska bli såklart med alla serier vi ska gå igenom. Det är ju 8 till antalet, 4 i varje konferens. Colorado Avalanche vinner grundserien, President's Trophy. Totalt överlägsna under grundserien om man ser det till helheten. Ju det bästa laget. Ganska väntat, precis. Ja. Connor McDavid vinner Art Ross Trophy. Han gör det igen. Han var det sjätte poängligatiteln va? Som han plockar hem. Näst mest av alla genom tiderna. Kan du gissa vem som har flest? Ja, det är väl Wayne Gretzky. Ja, korrekt. 10 stycken. Och han avslutar grundserien med att ha 4 poäng mot Vancouver och klättrar upp på 138 pinnar den här säsongen. Conor McDavid. Stor form inför slutspelet, verkar det som. Ja, verkligen. Colorados Nathan McKinnon vinner skytteligan och Morris Rocket Richard Trophy. 53 baljor på McKinnon. 2 före Cole Caulfield, Montreal Canadiens. Det blir ändå lite jämnt där i slutet på skytteliga-racet. Ja, alltså det är ju otroligt välförtjänt för McKinnon. Men jag kan alltid känna när det gäller just den utmärkelsen att det är lite roligare när det går till verkligen en renodlad målskytt. Snarare än bara typ, en av världens bästa spelare som också gör mål. Är du med vad jag menar? Alltså Caulfield är ju mer av en riktig så här renodlad sniper. Men inget snack. McKinnon, jag tror han ledde målligan eller var i delad ledning varje dag på hela säsongen från och med 8 november. Om jag minns rätt från i morse. Det är ganska imponerande. Ja, verkligen. Evan Bouchard, Edmonton-backen, bästa poängmässiga backen den här säsongen. Och 95 pinnar, nästan 100. Han har ju lyft, den här säsongen har han ju verkligen tagit ett steg framåt. Vi kommer nog in på honom lite mer sen i uppsnacket om Edmonton. Rookie-poängligan, Ivan Demidov, Montreal Canadiens tar hem den till slut. 2 poäng före Beckett Seneca från Anaheim Ducks. Också varit väldigt kul att följa. Vi hade ju ögonen på Matthew Schaefer kanske. Som ju öste in mål och slog väl ett rookie-rekord också för antal mål av en back. 59 poäng landade han på draftettan från i somras. Men det blev Demidov som tog hem poängligan till slut. Men det är väl Schaefer som vinner åt rookie, eller? Jag tänkte precis säga att det är väl inget, de kan få ha den att de fick något poäng mer, Seneca och Demidov. Sen när det väl är dags för rookie-trofén så blir det Schaefer. Men det är väl så till slut. Det får vi väl ändå tro i alla fall. Den svenska poängläggande, har du koll på den? Nej, inte i huvudet. Det var väl en del poäng i natt då, eller? Som kan ha påverkat. William Nylander hamnar överst, 79 pinnar. Han tog den till slut. 30 mål. Vinner före Mika Zibanejad som slog till med 78 poäng den här säsongen på 81 matcher. Bästa svenska målskytt Filip Forsberg klättrade in på 40 under sista omgången här mot Anaheim Ducks. Hans tredje 40-målssäsong i karriären. Och en av 6 svenskar totalt som har gjort det 3 gånger. Eller var det 5? 3 gånger. Som har gjort det 3 gånger, ja. Exakt. Vad jag minns av det du skrev på nhl.com SV i morse, så har vi ju fortfarande då bara, inget mirakel skedde liksom i natt, så vi har fortfarande bara en svensk som har gjort 50 mål genom tiderna, och det är ju en sån här klassisk trivia-fråga. Kanske enkelt för den som har följt NHL eller intresserad av NHL, men det är ju Håkan Loob då som är våran enda 50-målsskytt genom tiderna. Det börjar bli dags för en ny, känner jag. 87-88 gjorde han 50 mål. Bara för protokollets skull säga att Filip Forsberg är den 5:e svensken som har gjort 40 mål 3 gånger. Tillsammans med Kenta Nilsson, Mats Sundin, Marcus Näslund och William Nylander.
det var väl det från grundserien då. Ska vi köra ett litet svep och kasta oss in i det som ju börjar här imorgon lördag, Stanley Cup-spelet. Och vi börjar väl i östra konferensen då. Det brukar vi ha som vana att göra. Vi brukar säga det varje gång också att vi börjar öst för att ligger ju närmast oss. Och, det känns lite våran grej. Ja, det hör ju det. Tittar vi till serierna. Buffalo Sabres mot Boston Bruins. Tampa Bay Lightning mot Montreal Canadiens. Carolina Hurricanes mot Ottawa Senators. Och det heter rivalmötet mellan Pittsburgh Penguins och Philadelphia Flyers. Då kommer jag låta dig välja serie här. Vi ska börja grotta ner och se lite och diskutera vem som till slut tar sig förbi första rundan. Ja, men då tänker jag att vi börjar med, vi går från, om man klickar sig in på slutspelsträdet på nhl.com eller nhl.com.sv så börjar vi från överst helt enkelt. Och i det här fallet så är det Buffalo mot Boston då, som är den första serien. Vi har alltså Atlantic Division-vinnande Buffalo Sabres och första wildcardet Boston Bruins. Och det var väl på förhand, man hade kanske kunnat tänka sig den matchupen, men förmodligen tvärtom då. Alltså att Boston hade varit topplaget och att Buffalo kanske smög sig in och tog en wildcard-plats som man säger. Jag håller med. Lite den känslan var det inför säsongen att men kanske det är Buffalos tur nu att bryta den här sviten på 14 långa år utan slutspel. Medan samtidigt var man inte säker på var Boston skulle stå. Det kunde ju mycket väl vara ett lag som slutade botten 5 i den östra konferensen. Ja, de hade ju ett riktigt mellanår förra. Exakt, men så har de fått målvaktsspel från Jeremy Swayman och David Pasternak har varit sådär bra som bara David Pasternak kan vara. Och plötsligt så är de ett lag här som det känns som att det kan skrällas lite. Ja, alltså om man tänker att Sabres på något sätt går in med har något favorittryck på sig, för det får man väl ändå säga. Alltså jag menar en divisionsvinnare mot ett wildcard, då är det ju då bärs ju den bördan av divisionsvinnaren. Så är det ju. Oavsett vad lagen har gjort tidigare. Alltså det får man äga som om man är Buffalo då. Men där är väl, jag tror att både du och jag är lite inne på att det kanske blir lite för mycket för Buffalo att äga i stunden, i att ögonblicket kanske blir lite för stort för dem. För jag tyckte man märkte av lite mot slutet av säsongen här att det inte att de vek ner sig, men att de falnade lite sen det blev klart att de här är faktiskt ett bra lag, de har klättrat till toppen. Det kan ju också ha att göra med så här att man tappar motivation eller att man försöker vila spelare lite, att man liksom skruvar ner på intensiteten efter att ha varit så pass bra som Sabres var, framförallt på mitten av säsongen då. Men jag tycker ändå att man märkte att det var inte riktigt samma Sabres som när de stod på toppen av sin förmåga, men ja, nej, så min take på den serien är att vi får en upset. Och i det här fallet innebär då en upset att Bruins tar sig förbi Sabres. Och i min bracket, om man nu är intresserad av det, att lägga sådana här slutspelsbrackets, så har jag dem Bruins över Sabres i 7 matcher. Vad säger du om det? Jag är på samma spår. Varför? Det blir viktigt för Buffalo här nu att Rasmus Dahlin och Tage Thompson och de lite äldre spelarna tar tag i laget igen och liksom kommer in nollställda, för att slutspel är annorlunda. Det är inte grundseriematcher på samma sätt, och det krävs. Det är en läroprocess att spela slutspel. Det har vi fått erfara av flera gånger sista åren. Nu är de där och de har ett bra lag, men det gäller att liksom tänka att inte gå för långt fram eller vara för högt nu liksom, utan hålla sig på jorden. Då kan det gå vägen mot Boston. Samtidigt så tror jag att Boston, som jag var inne på det innan, med Jeremy Swayman i kassen, han har varit studsat tillbaka efter ett medelår förra året och visat sin kapacitet igen. Boston har de här topparna som har spelat slutspel
tidigare. Och Charlie McAvoy, Hampus Lindholm, det finns jättemycket rutin där att ta av. Så jag är också inne på att Boston kommer att plocka den här serien, men i 6 matcher. Att de är lite starkare ändå och att Buffalo får lära sig det här året och sen komma tillbaka starkare nästa säsong. Men är det något vi har lärt oss med Buffalo så är det att de kan motbevisa den här säsongen. Ja, Så, och de har ändå, det är ändå Rasmus Dahlin som har varit otroligt bra den här säsongen. Och vem vill inte ta rygg på honom i ett slutspel? Exakt. Och jag är inne på ditt spår där att det där det kan göra skillnad är väl kanske framförallt målvaktsspelet och rutinen då. Men alltså, jag har Bruins, vi ska inte gå händelserna i förväg, men jag har Bruins liksom, i mitt huvud kan de gå rätt långt den här säsongen, just för att de har många av de här grejerna som en potentiell Stanley Cup-vinnare behöver eller ofta har. De har en renodlad första back i McAvoy. De har Lindholm som är en grym andra back om man säger. De har en riktig superstjärna i Pasternak och de har secondary scoring i Morgan Geekie då, framförallt. De har en liksom klockren första målvakt i Jeremy Swayman. Det de saknar, det är väl den här riktigt utpräglade första centern. En Barkov eller den kalibern, men man kan inte få allt här i världen. Nej, det kan man inte. Men vi båda var överens om att det är Buffalo som får vika sig här och att det är Boston som tar sig vidare från den här serien. Vi ska inte fastna för länge på varje serie för då kan vi prata i flera timmar, så vi tar oss raskt vidare till nästa som är Tampa Bay Lightning mot Montreal Canadiens. Just det. Där vinnaren av de här två kommer möta, enligt oss då, Boston i nästa omgång. Det här är ju en superintressant serie. Det är kanske den mest intressanta serien på östsidan. Vi har ett rutinerat Tampa Bay Lightning som har varit bra hela säsongen. Har en mästartränare i John Cooper som vet vad som krävs. Har NHLs poängliga 2, Nikita Kucherov, Braden Point, Hagel. Alltså det finns jättemycket kvalitet i det här laget. Och så får de möta en uppstickare i Montreal som verkligen har kommit sista åren och har de här unga, hungriga, spännande spelarna. Vi var inne på Demidov innan. Caulfield har vi också nämnt med sitt målskytte. Juraj Slavkovski, vi såg vad han gjorde under press i OS. Han levererade på allra högsta nivå. Nick Suzuki kanske NHLs Selke Trophy-vinnare den här säsongen. Lane Hudson vet vi vad han kan göra för sin backplats. Det enda som oroar med Montreal är väl kanske målvaktsspelet. Och att det inte är det där fysiska laget som Tampa ju kan vara i sina bästa stunder. Men det här är ju en helt öppen serie, känns det som. Ja, och den här serien, det finns så mycket symbolik kring den tycker jag. För att man har nästan det här filmiska liksom, narrativet om att the aging champions, vilket är Tampa då förstås, som är tillbaka för kanske inte en sista liksom, fight, men en av deras sista fighter, i alla fall med den kärnan så som den har varit under en rätt lång period. Och de ställs mot de här ungtupparna, mot de här nästa generation stjärnor, mot spelare som kommer dominera i poängligor, i rubriker och liknande de kommande 10 åren säkert. Som du säger, Selke Trophy-vinnare, de har Rocket Richard-utmanare. Frågetecken på målvakterna, men de frågetecken jag skulle vilja säga är framförallt att man inte vet vad man har i de här två i slutspelssammanhang. Jakob Dobes och Jacob Fowler. För de har ju presterat riktigt bra resultat. Alltså det får man ju säga, deras statistik är klockren. Ja, de kan vinna matcher var en av dem, absolut. Men båda är unga, båda är oprövade och båda är men inte etablerade första målvakter på samma sätt som en Andrei Vasilevski liksom. Nej, de ska ju ställas mot honom. Det är honom de kommer jämföras med. Vasilevski, 2 Stanley Cup och Vessina och allt vad det heter. Så, är det där det avgörs någonstans, tror du? I målvaktsmatchen, eller vad tror du? Ja, man har väl skrivit av Lightning tidigare att det är liksom deras tid har passerat.
Och då har man ju fått fel, för att då har de kommit tillbaka som den här säsongen har visat vad de kan. Så att, nej, jag vet inte om jag vågar skriva av Lightning, men i min bracket, om man går tillbaka igen, så ja, nej, men jag går, hjärtat säger Montreal, för att det hade varit roligt att följa. Men hjärnan säger ändå Tampa Bay. Så jag har Tampa Bay faktiskt i den andra rundan där, 4-2 i matcher. En stor grej att, som inte vi har nämnt här, är att Victor Hedman inte har spelat på ett tag, personliga skäl. Han är ju inte med i laguppställningen. Och frågan är, kommer han tillbaka eller inte? Det finns ingen uppdatering där, va? Nej, kommer han tillbaka så är det ju en stor boost för Tampa, såklart. Att få tillbaka sin lagkapten och stora ledare. Kommer han inte tillbaka så visst, Moser och Radish och sådär har ju varit väldigt fina under våren, men det är ändå något annat nu när det kommer till slutspel och kunna ligga kvar på den nivån i match efter match. Så jag skulle säga att för Tampa tillbaka Hedman, jättebra, då känns de ändå lite favoriter, men annars tror jag faktiskt Montreal kommer att ta det här i 6 matcher. Just det här unga, hungriga, spelar lite med lite högre fart än vad Tampa gör om man tittar till underliggande statistik och sådär. Och har ju sina spetsiga toppar, men det gäller att de levererar. Men du säger Tampa, jag säger Montreal. Vi får se vem av oss som får rätt helt enkelt. Nästa serie, och den här det blir ju Metropolitan 1 då mot ett lag från Atlantic, wildcard lag. Det är Carolina Hurricanes mot Ottawa Senators. Just det. Hade du frågat mig för om den här matchen var klar för 3 veckor sedan, så hade jag sagt Carolina Hurricanes tar det i 4 raka. För Ottawa har inte det målvaktsspelet som krävs för att matcha Carolinas ganska snabba offensiva spel. Frågar du mig nu? Vilket jag gör. Ja, Linus Ullmark har varit bra sista veckorna och har toppat formen här precis i rätt läge. Och skulle mycket väl kunna vara den som välter Carolina. Vi har sett Carolina flera år tidigare prestera superbra resultat i grundserien, men när det väl gäller sen i slutspelet, visst de har tagit sig till konferensfinaler och så vidare, men det sista lilla har saknats. Nu kanske de sätter på en het Ullmark här. Och i alla fall Ullmark som räddar Senators kvar i det här slutspelet. Ja, det ska väl till någonting sånt, tänker jag. För det man har med Hurricanes är ju precis som du säger, de har inte nått hela vägen fram, men under coach Rod Brindamore så vinner de ju i princip alltid en slutspelsrunda. Åtminstone. Ofta 2, men åtminstone 1. Så att för mig i den här serien så är det tufft att betta mot Carolina just med det facit. De har haft just vad de har visat, åtminstone tidigt i slutspelet, att liksom vad de har för kvalitet i sitt lag. De har ju inte och har egentligen inte haft under något av de här åren den här riktiga spetsen. De försökte ju se på Rantanen-experimentet där, men det nådde ju inte ens till slutspelet. Så att det är ju de här Sebastian Aho, det är även fick de in istället. Aho där är ju sparkapital, ja, och kan han få explosion här i slutspelet, så då har de ju kanske en Conn Smythe-vinnare helt plötsligt. Ja, du lägger den alltså, jag gillar det. Men alltså ta sig Carolina framåt här, och han leder det här laget som han kan göra. Och de går hela vägen till final. Då är mycket möjligt att det är han som står där med Conn Smythe Trophy till slut. Ja, nej, absolut. Alltså, gör Hurricanes det, då ska det ju vara, då är det förmodligen med honom i förarsätet. Enig. Exakt. Ja. Kör på den. Vad tror du då om vi ska tippa den här serien? Vad säger hjärnan? Är det Carolina eller Ottawa som är starkast? Jag tror inte alls på Ottawa. Där skiljer vi oss åt lite. Jag tror inte att deras målvaktsspel håller i slutspelsomgivning. Jag tror att Carolina är alldeles för ettriga, intensiva, jobbiga för Senators att hänga med. Senators har även haft en del skadeproblematik och sådär. Så att jag säger Hurricanes 4-1 i matcher tämligen enkelt. Och jag säger Ottawa 4-3. Jag tror där finns saker där i Ottawa som är oupptäckta.
Tim Stützle, vad kan han hitta på? Brady Tkachuk, vad kan han hitta på när det kommer att hetta till? Vi vet ju vad hans brorsa Matthew har gjort slutspel genom åren. Jake Sanderson på backsidan, en av de mest underskattade kanske i hela ligan. Och så då en formtoppad Ullmark, jag tror på 8. Och sist ut på östra sidan, om Montreal Tampa var kanske den mest spännande och roliga matchen, så blir det kanske den mest intensiva och tajta, den mellan Pittsburgh och Philadelphia. Pennsylvania, det vill säga derby, i första rundan. Crosby, Malkin, Karlsson, Letang ska ta sig an ett betydligt yngre Flyers. Tankar? Nej, det är ju... Man känner ju direkt ett intresse eller en spänning kring den serien, just för att det är Crosby, Malkin och det gänget tillbaka i slutspel för första gången på ett tag. Och också en del av intensiteten eller spänningen eller hur förväntansfull man är på grund av hur de här serierna mellan Penguins och Flyers har sett ut tidigare. Man minns ju liksom med värme de här dusterna mellan typ Crosby och Giroux till exempel, när de hade sina serier där när Giroux säger så här, ge mig första bytet, jag ska ha första bytet. Och så kliver han ut och liksom bara sänker, jag tror att det var Crosby liksom, direkt typ 10 sekunder in, och så, om jag minns rätt, så har han mål också typ i det bytet. Så att det finns historik där, och det finns den glöden kring den serien, eller den rivaliteten har väl falnat lite på senare år, i och med att inget av lagen har varit jättebra. Nej. Men det här finns ju verkligen möjlighet att den gnistan kan tändas igen. Så att, och sen har ju Erik Karlsson varit fantastisk också. Det ska bli kul att se honom i slutspel. Ja, man har ju gått och väntat lite på Penguins. Ska det bli, eller inte, men sen har de varit, och inför säsongen var det ju ingen som trodde på det egentligen. Nej. Men de har varit på slutspelsplats i stort sett hela säsongen och verkligen överraskat. Nu har de visserligen haft lite skadeproblem på slutet med Crosby har missat en del matcher och Malkin var avstängd och lite sådär. Men det ska bli väldigt kul att se den här rutinerade gänget i slutspel mot just Philadelphia. Philadelphias Rick Tocchet-hockey kanske kan störa dem, men känslan är väl ändå att det är Penguins som tar det här, va? Ja, det gör det. Det är bara instick där, men det är roligt det här med Rick Tocchet-hockey med tanke på att typ 2 av de största profilerna i Flyers, i Trevor Seagrass och Matvei Michkov, är verkligen såna här typiska icke Rick Tocchet-spelare. I mitt huvud i alla fall. Men han har fått det att funka på något sätt. Han har ju det ska han ha lite cred för. Ja. Nej, men jag har Penguins som avancerar i den serien. Men just på grund av intensiteten och rivaliteten så säger jag 7 matcher. Så 4-3 matcher Penguins. Och 4-2 säger jag till Penguins. Så vidare alltså lite olika bud. Men en rolig första runda att vänta på den så jämna östsidan såklart. Jag kan lägga till det här. Vi kan väl skapa en liten liga på nhl.com/bracket som heter längs sargen, och se om vi har några lyssnare där ute som vill vara med och utmana oss. Ja, absolut. Och där kan man ju få se ett riktigt uppvaknande när man typ hamnar sist i en sån liga. Jaha, okej, kan ingenting. Vi ska absolut gå in och skapa en liga som heter längs sargen. Så ni som vill vara med, ni går in på nhl.com/bracket och lägger till er i den ligan helt enkelt. Längs sargen. Eller hur? Det blir väl bra, tänker jag. Det blir toppen. Nu ska vi köra den västra sidan. Ska bara längs sargen med ett A istället för ett Ä får vi lägga till. För att längs sargen får det bli. Så får det vara. Den heter NHL. Den heter Langsargen NHL.com SV. Då flyttar vi oss till väst helt enkelt.
Och du kan väl rabbla uppifrån och ner vilka serier vi har att prata upp på den västra sidan. På den västra sidan så har vi Colorado Avalanche, överlägsna Colorado Avalanche i grundserien mot LA Kings som då blev andra wildcard. Vi har Central Division 2 Dallas Stars mot Central Division 3 Minnesota Wild. Sen, om vi går vidare, så har vi Pacific Division-vinnaren Vegas Golden Knights som ställs mot första wildcardet i Utah Mammoth som gör sitt första slutspelsframträdande. Och den sista serien, där har vi Pacific Division 2 och 3 Edmonton Oilers mot Anaheim Ducks. Och, spännande. Ska vi köra samma system där? Att vi börjar uppifrån och går ner? Det gör. Så det är väl Colorado Kings. Ja. Vi ska börja bryta ner då. Behöver vi snacka om den, höll jag på mästerliga Colorado som det har varit under hela grundserien mot Kings som med nöd och näppe till slut krabblade sig upp på en wildcard-plats. Och slipper möta Edmonton Oilers för första gången på 4 år. Ja, vilken ära. Och så får de Colorado Avalanche istället. Ja, exakt. Nej, det blir ju tufft för Kings naturligtvis det här. Att ta sig igen Colorado. Jag har en idé. Ska vi, om vi utgår ifrån att vi båda kanske har satt Colorado som vinnare och kanske i 4 matcher. Vad talar för att det inte ska bli så i ditt huvud? Vad skulle kunna göra att Kings faktiskt har den här serien? Anton Forsberg, men jag har lite argument här. Anton Forsberg har varit väldigt bra mellan stolparna för Los Angeles sista veckorna. Och de har ju också Darcy Kemper som vi vet är en bra målvakt. Det är alltid något lag under slutspelet som får liksom en sån här oväntad het målvakt som kliver fram. Kanske det är Anton Forsberg eller Kemper för Kings. Okay. Att de liksom hittar något stäm mellan stolparna och vinner matcher som man inte tror att de ska göra på förhand. Okay. Kings har också en Adrian Kempe som alltid lyfter sig i slutspel och tillsammans med Artemi Panarin nu kan de kanske bli en riktigt vass duo framåt som kan störa ett Colorado. Det som också talar för Kings eller kan tala för Kings, det är om de lyckas hitta något recept på att stänga ner McKinnon och Netchas. De har ju lyckats för delvis och tagit bort McDavid och Draisaitl under stunder mot Edmonton. Så varför skulle de inte lyckas stänga bort McKinnon och Netchas då i offensiven för Colorado? För tittar man på Colorados interna poängliga till exempel så är det de två som sticker ut. Sen skiljer det sig 40 poäng ner till Brock Nelson på 3:e plats bland forwards. Vi ska ju peta in Cale Makar där också såklart mellan. Men den offensiva produktionen i Colorado utan McKinnon och Netchas, den är lite sådär frågetecken. Så vad händer om det går troll i det hos Colorado? Skulle mycket väl Kings kunna skrälla rejält. Det är så ser jag på det. Hur ser du på det? Well argued, counselor. Jag är nog dock inte såld. Om jag hade varit domare så hade jag inte dömt till din favör. Nej, men mitt scenario där Kings kan vinna den här serien är om Colorado drabbas av skador alltså betydande skador på exempelvis McKinnon eller Makar. Alternativt att målvaktsduon där, Wedgwood och Blackwood, The Woods, klappar igenom totalt och verkligen har en sån här serie, du vet, när allting går in, när de inte kan stoppa en badboll. Vilket inte är så sannolikt med tanke på att de precis vann den här, i och med att grundserien tog slut, vann de den här William M. Jennings Trophy för minst antal insläppta mål under en säsong. Så att det finns väldigt lite som talar för Kings. Jag hade kunnat köpa in mig på att din argumentation där med att Forsberg blir riktigt het och är typ slutspelets målvakt. Det är svårt. Ja, men det är det som krävs ju. Ja, det är exakt. Kombinerat kanske med någon liten skadekänning där på någon stjärna. Kanske. Ja.
Men med allt det sagt, vad har du? Nej, jag är Colorado här. 4. 5 faktiskt. 5. Ja, jag säger 4. Kings kniper en match på hemmaplan. Tänker jag. Ja. Jag tänker det. Men jag tror ändå att det är Colorado som är definitivt det starkaste i den här serien. Dallas, Minnesota, det är ju snudd på synd att den kommer redan i första omgången. 2 av de mest sevärda lagen i ligan möts direkt här. Men det är ju en conference-final. Ja, men exakt. Och hur roligt är att vinnarna av de två kommer få möta troligtvis då Colorado i nästa omgång. Ja, den är stentuff den här. 2 riktigt bra lag. Dallas har varit lite bättre under grundserien, det har vi ju sett. Men, och kanske gå in som favoriter här också lite grann. Ja, men mer slutspelsrutinerfarenhet. De har gått långt tidigare. Ja, jag håller med dig om att man får se. De har 3 raka finaler i Western Conference också, Dallas. Det man kan tycka är lite så med Minnesota, det är väl att satsningen kom med Quinn Hughes. Och all-in-mode och hela den biten. Men det känns inte som att det där wow-faktorlyftet ändå inte har kommit riktigt. Håller du med om det? Alltså, det är ett superbra lag. Alltså de har ju fortfarande såna här, till exempel en sån som, om de hade haft Joel Eriksson Ek varje match hela tiden, så tror jag de hade kunnat vara ännu ytterligare lite bättre. Inte bara just han, men det känns som att de har lite, det dyker ofta upp skadebekymmer för dem. Alltså Eriksson Ek missar många matcher, en sån som Zuccarello missar många matcher, och det har väl kanske bara med spelstil eller i Zuccarellos fall ålder att göra. Men det känns, lite något som har hållit dem tillbaka från att vara kanske den här riktiga monstret som de hade kunnat bli, men de fick ju en rejäl uppryckning i och med Quinn Hughes ankomst, får man säga, och det är få lag som kan matcha dem sett till, om man liksom linar upp första målvakt, första back, första forward. I Minnesotas fall så är det Gustafsson, Hughes, Kaprizov. Det är få lag egentligen i hela slutspelet som kan matcha det. Det är väl typ kanske nu satte jag mig själv på pottan. Nej, men det är ingen. Nej, det är väl Dallas i så fall med Ottinger, Heiskanen, Rantanen. Att det är liksom, det är de 3 som skulle kunna störa. Det som talar för Minnesota, det är att okej, om man skulle ta andra målvakt, andra back och andra forward i Wallstedt, Brook Faber, Matt Boldy. Den är också otroligt vass om man skulle rada upp det på det sättet mot vad många andra lag kanske har. Håller vi på att övertala oss själva här till att det är Minnesota Wild som går? De är ju oslagbara. Nej, men sen tycker jag man får kolla lite på bredden i de här 2 lagen. Centerdjup kanske. Ja, och vad har Dallas att komma med som inte Minnesota har? Ett powerplay-spel som har varit, jag tror det var det näst bästa i ligan efter Edmonton den här säsongen under grundserien. De har 2 topp 5-spelare, poänggörare i Wyatt Johnston och Jason Robertson i just powerplay. Johnston har gjort 27 baljor i powerplay den här säsongen. Sjukt bra siffror. Men tittar man på spelet, det är inte det så att de är speciellt, de är inte de som är det mest drivande i just Dallas, men de har den här spetsen att kunna kliva fram när det verkligen gäller. Det ser jag inte på samma sätt i Minnesota, och jag tror det kan vara avgörande till slut för den här matchen. Ja, jag köper det. Så du har med andra ord Dallas i 4-2 matcher. Ja. Jag har, nu ska jag bara dubbelkolla så jag säger rätt här. Jag har omvänt. Jag har Minnesota i 4-2 matcher. Och jag tror, för mig är game changern eller X-faktorn att de har Quinn Hughes i Minnesota.
Och det kan inte Dallas matcha. Jag tycker inte Heiskanen är lika bra som Quinn Hughes. Och sen en ytterligare prediction. Jag tror att Wallstedt står åtminstone en match i serien. Ja, det gör han säkert. Efter 2 raka förluster så tar de in Wallstedt. Ja. Tror inte det? Jo, alltså jag är team Wallstedt, har jag alltid varit, så att det Ja, säger så. ja, det är bra. Vi skuttar vidare. Nästa match är till dissekering, säger man så. Det är Vegas Golden Knights mot Utah Mammoth. Mhm. Rutinerade, Ja, det var det, just det. slutspelsrutinerade Vegas. De har missat ett slutspel sedan 17-18 när de kom in i ligan mot Utah, som gör sitt första slutspelsframträdande under den här brandingen som de har nu sedan 2 säsonger tillbaka. Det var ju Arizona Coyotes innan dess, men De prenumererade väl inte på slutspel kanske heller. inte riktigt, va? Nej. Så vad är dina takes här? I den här serien så känner jag att jag vet inte. Vegas har ju en ganska stor X-faktor här i och med att de bytte coach precis mot slutet av grundserien. De såg, management där såg väl någonting de inte gillade i hur laget styrdes mot slutet under Bruce Cassidys ledning, och valde därför att plocka in John Tortorella som ersättare. Det kan ju vara, vi pratade om det i tidigare avsnittet, att men det går lite från tuffing till tuffing, men han verkar ha haft en lagom mjuk hand ändå med sina spelare, Torts. Och jag tror att de avslutade säsongen med ett facit i stil med 7-0-1 eller något sånt där. Så de gick inte utan poäng under de 8 matcherna då han coachade. Så att jag tror inte man ska underskatta vilka good vibes det finns i det omklädningsrummet just nu, som kanske inte fanns mot slutet av Cassidy-eran. Och det kan man väl konstatera att det inte riktigt såg ut så som man hade vant sig vid att se från Golden Knights. Speciellt inte sen de plockade in Mitch Marner, som är så här, man lägger man har ett bra slutbeslag och så lägger man en superstjärna ovanpå det. Det borde funka. Men inte förrän nu mot slutet, sen de bytte ut till Tortorella, så får man säga att det faktiskt det känns som att de har fått ut kanske fullt. Så att för mig är det, nu har jag bara pratat Vegas i princip, men det är lite så jag ser serien också. Har du något på Utah som kan omkullkasta min teori? Utah har delar i varje lagdel som ändå jag tycker kan göra dem till en tuff motståndare för Vegas. De har Karel Vejmelka i mål. Han har faktiskt näst flest segrar av alla målvakter den här säsongen i grundserien efter Vasilevski. Han har stått väldigt mycket. Tror det är 64 matcher. Oj, eller 54. Ja, den hade jag missat. Eller 54 är det kanske. Nej, nu måste vi dubbelkolla detta. Sorry. Nej, måste vi ha rätt siffra. Vejmelka 64 framträdanden under säsongen. Det är ju sant. Ja, jag tänkte precis säga det måste vara mest. Och det är frågan, är han trött nu inför slutspelet? Han har stått så mycket. Men annars har han kapacitet att vinna matcher. Det har han visat under grundserien. Hans siffror, statistik, alltså räddningsprocent, GA, bara 2 hållna nollor är inte kanske superöverväldigande, men det är ju vinster som räknas i slutspel och inte vilken räddningsprocent man har. Det har vi lärt oss. Så att han i fin form kan störa. Backsidan, de plockade in Mackenzie Weegar från Calgary Flames innan fönstret stängde, en stabil pjäs såklart. Och med Sergachev där också som finns, så finns det på kapacitet på backsidan att både bidra framåt men också stänga ner lite i defensiven mot de här stora Vegas-stjärnorna. Och sen framåt finns det ju lirare i Clayton Keller och Logan Cooley och Dylan Gunther, va? Som kan göra mål och kan liksom fladdra till, om man säger lite så. Så att jag skulle inte räkna bort Mammoth helt och hållet här. Även om jag tror att Vegas, som verkar ha återfunnit lite identitet, känns starkare på förhand. Vet du vad, jag fick lite inspiration där just när du nämnde backarna. Och
nu när jag kollar upp det lite så känns det som att kan Utah ha en av de starkaste backuppsättningarna om man kollar specifikt på backar som är i typ den här mallen av andra, tredje, fjärde back. Alltså riktigt bra backar som inte är kanske som är bättre än ett tredje backpar om man säger, men kanske inte en klockren etta. Deras etta är väl Mikhail Sergachev, snittar 24-18 per match, har gjort 59 poäng den här säsongen. Det är ju bra siffror, alltså det är ju ingen snack om saken, det är inte alla lag som har en back som kan matcha det, men efter Sergachev då har de Uyghur som du var inne på, de har John Marino, de har Nate Schmidt, de har Sean Dursey och de har Ian Cole, och alla de snittar över 18 minuter per match. Så att de kommer ju kunna rulla på något sätt 3 bra, stabila backpar mer än vad andra lag kan göra. Schmidt har vunnit Stanley Cup. Ian Cole också, va? Ja, just det, med pengar så. Kan det är ingen klocka i mitt huvud. Jag tror det var helt osagt, men det finns rutin också i slutspel. Det är det jag vill komma till, att det finns någonting där som känns lite lockande ändå att kunna lyfta fram. Jag tror på en jämn serie. Du tror jag tror det blir 4-2 matcher till Vegas dock till slut. Men jag höll på att övertala mig själv här till Utah, men jag står vid det jag faktiskt satte i min bracket, vilket är 4-1 i matcher för Vegas. Nej, men det är väl inte orimligt. Det är inte fel. Vad sa du? Inte orimligt. Nej, det är det inte. Sista serien ut då. Edmonton mot Anaheim. 2an mot 3an i Pacific Division. Ett Edmonton som undviker Los Angeles Kings. Ja, för det är det verkligen undviker. Ja. Missar möjligheten att få spela. Någon gång hade det tagit slut på en sån serie också. Eller sån svit liksom. Hur många säsonger i rad är det Oilers har slagit ut? Är det 3? 4? 4. Herregud. Har jag för mig. Men också ett Edmonton som inte har spelat med Leon Draisaitl sista månaden. Nej. Skadad. Väntas tillbaka någon gång under första rundan. Är klart vilken match, men jag är inte förvånad om man står där första matchen på måndag och tar första tek. Nej. Spela på sprutor. Ja, men typ. Ett Edmonton som har haft framgång så pass att de har tagit sig 2 raka finaler. Som inte har gått hela vägen. Ett Edmonton som har fått slita i första rundan mot Kings. Som sista åren också. Förstås. Och ett Edmonton som har andra målvakter nu än vad de hade för ett år sedan. Och det ska vi nog återkomma till. Men de möter ju ett Ducks som har ligans mest spännande, eller en av ligans mest spännande talangpooler. Leo Carlsson, Beckett Seneke, Jackson Lacombe och målvakt. Gauthier. Just det. Gauthier. Och en målvakt som är väldigt bra, Lukas Dostal. Och sen veteranerna, John Carlson, Alex Killorn, Radko Gudas, Chris Kreider. Ja, det finns en bra mix där. Alltså, det helt finns klart. en väldigt fin mix i Anaheim. Och det är frågan, vad tror du om de här 2 lagen mot varandra? Alltså den spontana känslan är ju att det är svårt att betta mot Oilers med det de har presterat de senaste 2 åren. Och nu när Panthers har missat slutspel, då är det så här, deras nemesis är borta, är ur vägen. Nu är det dags att göra det 3 gånger gilt. Men de ska orka också. Jag tror att du träffade någonting där när du sa att de har fått slita mot Kings, och de har fått slita i hela slutspelet. Alltså man såg ju hur det hade tärt på Panthers nu. De har ju gått till 3 raka finaler. Förlorade för 1 först och sen vann 2. Och de var ju, måste ha varit överlägsna etta när det gäller antal missade matcher på sina spelare. Och det känns lite som att Edmonton, det finns en risk att de börjar, att de träffar den väggen snart också. För hur mycket det krävs att gå långt till slutspel. Så det största frågetecknet som talar mot Oilers i det här läget är väl egentligen, orkar de en gång till? Och Draisaitl är ju redan borta som du säger. Han kommer säkert komma tillbaka, men det ska bli en väldigt sevärd och rolig serie just för det Ducks bidrar med liksom, Leo Carlsson, Kadri Gauthier, Beckett Seneke, och sen så har man de här stora kanonerna
i Oilers. Och Bouchard också, icke att förglömma. Som du var inne på, vilken turnaround han har haft den här säsongen. Jag vet inte om det var runt OS-missen där, att han inte ens var liksom, som jag förstod det, inte i närheten av truppen. Att det liksom fick honom att verkligen lock in efteråt. Och var... Ja, det är möjligt. Sen har han väl fått lite avlastning i det defensiva spelet och inte behövt ta så många minuter kanske i defensiven som han har behövt göra tidigare säsonger. Det är ju en offensiv back. Ja. Så är det ju. Som ofta blir bättre i slutspelet, visst? Ja, men han är ju supervass i slutspelssammanhang också. Det ska man komma ihåg att han gjorde 95 poäng under grundserien, men han brukar ju lyfta sig 1 eller 2 nivåer när vi kommer in här på vårkanten. Och det är en spelare, om vi pratar om att orka, han spelar ju väldigt energisparande. Om man säger så, men tolkar man inte... Nej, det var bara roligt beskrivet. Han spelar ju... det är inte så att han behöver inte slita ut sig hela tiden. Och nu har de ju en defensiv kärna också i Edmonton som är lite bättre med Ekholm, Wallman, Murphy också som kom in här just det. Från Chicago. Så att han behöver kanske inte ta de här jättetunga minuterna i egen zoner, om man säger så. Och det gynnar ju Oilers mycket, skulle jag säga. Han spelar ju med en hög risk i sitt spel. Men brukar ändå kunna vara väldigt bra i slutspelssammanhang. Hög risk, låg intensitet. Inte låg intensitet, smart intensitet. Det skulle jag vilja säga. Men titta på hans byten, hur han rör sig på isen. Och sådär. Jämför honom med kanske Quinn Hughes då, som åker, eller Rasmus Dahlin som har... Ja, de åker väldigt mycket. Exakt, men det vill komma till också med Oilers, det är ju bredden är bättre än i förra året. De tog in lite folk här på deadlines för att just stärka upp tredje och fjärde kedjan för att kunna avlasta lite. Och sen var det här med målvaktsspelet som jag vill komma in på också lite grann. Just det. Ja, men förra året, det har tagit mycket fokus på Oilers målvaktsspelet. Stuart Skinner, Calvin Pickard förra året och Skinner innan dess som gått upp och ner i slutspelssammanhang och som jag sa innan, det är segrarna som räknas, men det har tagit väldigt mycket fokus på Oilers att målvaktsspelet inte har varit så där ultimata som kanske krävs. Men är det stabilare nu? Det är mindre snack om det. Ja, det är sant. Och alltså hur mycket av det som Skinner upplevde förra året var egentligen mentalt? Alltså för att det var så mycket snack kring honom hela tiden. Varje insats han gjorde, varje räddning, varje inte räddning han gjorde, så var han liksom rubriken. Det är inte riktigt samma sätt just nu med Ingram och Tristan Jarry i Edmonton. Och jag tror det kan, alltså det där mentala kan ju gynna också att man inte hela tiden behöver försvara någonting eller gå in och prata om målvaktens insats, utan de är där, de gör ett gediget jobb. Alltså, jag tror att ändå Edmonton har 2 stabila målvakter, inte kanske de ultimata matchvinnarna, men de matchvinnarna är ju i offensiven. Så kan de bara spela stabilt så har Edmonton nu mycket vunnet också, att de kan fokusera på andra saker. Så du, enligt dig, så har Oilers det som krävs för ytterligare en run, åtminstone förbi första rundan? Ja, men en push till tror jag de har i sig. Ja. Vad har du på serien? 4-1 i matcher, Edmonton. Jag säger 4-2. Vi får se vem som får rätt. Helt enkelt. Men det var alla 8 serier. Vi utnämner ingen som ska gå hela vägen än. Jag tänker att vi väntar med det. Vi kan inte spoila, precis. Vi har ju flera. Nej, exakt. Vi har flera avsnitt att gå igenom. Men tack för oss. Nu har vi de som går med på Brackets League då på nhl.com/bracket. Langs sargen NHL SV. Om ni går med där så ser ni ju såklart vilka vi tippar i som slutsegrare också. Så gå med där om ni vill, så ser vi vem som kan vinna en sån liten liga i NHL Bracket Challenge. Ska vi lägga slutspelssnacket
åt sidan för den här gången. Vi ser ju såklart väldigt mycket fram emot att det ska dra igång. Det är ju den roligaste tiden på året och lördag kväll inleds det. Det ska bli skitkul. Verkligen. Countdown is on. Nu ska vi för sista gången den här säsongen titta till din line-up. Hampus, du har ju under säsongens gång tagit ut de 6 bästa svenskarna från avsnitt till avsnitt. Det har varit ungefär 2 veckors intervall på de uttagningarna. Och idag har vi räknat ihop vem som har varit med flest gånger på respektive position. 1 målvakt, 2 backar, 3 forwards. Och nu ska vi presentera då vilka som helt enkelt har varit de bästa svenskarna enligt Duvefelds lineup den här säsongen. Vi tar en spelare i taget, touchar lite lätt på vad den har gjort och sen går vi vidare till nästa. Vi har inte supermånga minuter på oss på grund av schemamässiga skäl, men vi ska ändå titta till hur ja, men vi rasslar av dem. Vi börjar. Målvakt, vem är det? Ja, målvakt av 12 möjliga framträdanden, 12 stycken lineups har vi tagit ut, eller jag har tagit ut. Då har vi Filip Gustafsson som landar på 3 stycken uttagningar, om man säger. Så Filip Gustafsson är målvakt på säsongens lineup. Ja, han har ju varit bra i Minnesota, tagit första spaden. Viss konkurrens ju av Wallstedt Jesper, men ja, det kliade i fingrarna att ta Wallstedt, men han hade bara 2 utnämningar. Så att Gustafsson 28 segrar, 90,4 räddningsprocent, 4 hållna nollor. Det är bra siffror ändå. Och den svensk som har presterat bäst ju. Sett också statistiskt där den här säsongen. Ja, nej, det var liksom det stod mellan honom och Wallstedt, så att, men Gustafsson i slutändan är han första målvakt och hade det är hans plats. Ja, han kommer ju komma in här i slutspelet som Wilds etta också, får vi förmoda. Ja, det tror jag. Backad. Backparet har vi då Erik Karlsson som tog flest utnämningar av alla spelare. Han var utnämnd 6 gånger till den här line-upen. Ska vi prata om han först kanske? Innan vi tar nästa. Ja, men det är roligt att bryta ner vilken säsong han har haft. Ja, nej, den har varit helt otrolig och växlade upp där efter OS. Var han ju med i princip varje vecka i line-upen av god anledning. Liksom. Han var ju outstanding och utsågs väl också av Penguins internt till deras MVP den här säsongen. Så det säger ju ändå rätt mycket med tanke på vilka spelare de har i det laget. Alltså, exakt. Men 66 poäng på 75 matcher. Han tog ju ansvar när både Crosby var skadad och Malkin var avstängd och liksom ledde styrkorna. Och han blir bara bättre med åren, känns det som. Ja, han hittar någonting där i OS. Jag kan fortfarande, jag har det. Still got it. Ja, spännande att se vad han kan göra nu då i slutspelet för Penguins. Och vid sin sida så i line-upen så har han Rasmus Dahlin. Kanske inte heller någon överraskning. Han togs ut till line-upen vid 5 tillfällen. Så han hade näst flest framträdanden. Så det var ett väldigt givet backpar på så sätt. Det får man säga. Dahlin har ju nämnts här nu också i Norris-snacket efter den här säsongen. Han har gjort 74 poäng på 77 matcher. Bäst i Sabres. Utsågs också där till, vann något internt pris här för någon dag sedan. Och har ändå inte haft inte haft en lätt säsong utanför isen med flickvännen Carolinas akuta hjärttransplantation i somras och vad det har inneburit för dem och missat lite matcher på grund av att varit hemma i Sverige och sådär, men har ändå lyckats skapa ihop den här insatsen under grundserien, vilket är värt en applåd såklart. Ska han ha stor cred för Rasmus Dahlin. Som nu får spela slutspelshockey äntligen också i sin karriär. Bra val. Ja, tack. Första forwardsplatsen då, vem tar den? Den tar Mika Zibanejad hem. Han var med i line-upen vid 4 tillfällen av 12. Det var ganska jämnt där mellan forwards som man säger, men ändå 3 som stod ut ganska självklart. Så att Zibanejad, om vi går vidare på det temat, han har också utsett till klubbens egen MVP om man säger, av Rangers och även till fansens lirare. Så att han har väl egentligen varit
om du frågar en utomstående i alla fall, en av få ljuspunkter i ett Rangers som har haft en väldigt tuff säsong. Ja men verkligen, men han har varit bra. Han var bra i OS också. Och sådär, så att han fortsätter också vara sådär bra som han kan vara. Ja, jag minns du sa i senaste avsnittet att han är lite en kulturbärare också, att du ser att det kan finnas liksom så här, ja men bygg kring honom framöver då. Lite så känner man ju när det kommer till Rangers. 34 mål den här säsongen, 78 poäng, 2:a i svenskarnas poängliga. Vem tar vi som andra forward? Då tar vi Leo Carlsson, också uttagen vid 4 tillfällen. Anaheim Ducks genombrottsman, eller en av Anaheim Ducks genombrottsmän den här säsongen. Han inledde ju helt otroligt och prenumererade väl på vad ska man säga? Han prenumererade på platsen i line-upen de första veckorna där, första månaderna. Han var ju tillhörde poängliga toppen väldigt länge också. Ja, alltså han rivstartade verkligen. Och sen så tyvärr åkte han på en skada där, mattades lite kanske, missade OS. Så det fick väl inte det perfekta slutet på grundserien. Men han kom ändå lite här på slutet, känns det som. Växla upp lite igen. Landade in på 67 poäng på 70 matcher. 29 mål. 1-30. Det var lite snopet såklart att han inte fick göra det till. Alltså, hade han hållit den takten han höll i början, då snackar vi liksom typ 100 poäng. Alltså... Ja, absolut. Och kanske till och med 40-45 mål. Så att, välförtjänt plats för honom såklart. Och sist ut, vem tar plats? Sist men inte minst. Är det Filip Forsberg eller vem är det? Nej, det är inte Filip Forsberg. Han hamnade precis utanför. Det är William Nylander. Och det är väl kanske inte heller jätteförvånande med tanke på att, men som vi var inne på, han vinner ju ändå svenska poängligan. Och var också outstanding initialt när Maple Leafs har väl gått relativt tungt egentligen hela säsongen, men det var inte förrän nu mot slutet som det verkligen kollapsade helt. Och så länge det fanns ett hopp, så länge det fanns en tro i Toronto att det skulle gå och nå slutspel, så var det på grund av Nylander. Det var han som gjorde det. Matthews hade en riktigt tung säsong, skadefylld. Så det var verkligen Nylander som körde bussen där. Ja, han tog sig ut till line-upen vid 3 av 12 tillfällen då, i och med att han falnade lite mot slutet. Så Duvefelds säsongsline-up, alltså Filip Gustafsson, Minnesota Wild i mål, backparet Rasmus Dahlin, Buffalo Sabres, Erik Karlsson, Pittsburgh Penguins och triorna fram, Mika Zibanejad, New York Rangers, Leo Carlsson, Anaheim Ducks och William Nylander, Toronto Maple Leafs. Alla rätt. Tack. Bra. Ska du ha några slutord för det här avsnittet, Hampus, så får du gärna säga dem och sen hörs vi väl igen nästa gång vi har poddinspelning. Ja, mina enda slutord är väl egentligen att alla som är NHL-intresserade eller lyssnare av podden, eller både och, så men kliv in på Bracket Challenge och gå med i våran bracket där och bevisa hur lite vi vet.